Så är det ju, jag vet inte, jag har ju också barn. Ibland så önskar man att man hade skaffat hundar istället. Men man vill tjäna mycket. Tack! Man vill jobba lite. Och helst inte anstränga sig i skolan. Hallå? Hej, vi stänger. Men så kanske det löser sig i alla fall. I alla fall. I alla fall. I vår ungdomskultur idag. Alltså, det är lejt. Vad ska det bli av dagens ungdom? De vägrar att arbeta. De lyder inte sina lärare. Eureka. De revolterar på gatorna. Ja, de är bortskämda. Det är deras fel att vi har den här krisen.